Hej! Jag heter Patrik och är barnskridskoledare för friluftsfrämjandet här i Södertälje. Och jag hade tänkt att genom ett par korta små klipp visa er vad man ska tänka på när man lär barn att åka skridskor. Välkomna! Idag så ska vi ge oss ut på isen och se hur man ska ta de första stapplande stegen på isen. Och det handlar faktiskt just om att gå och inte åka så mycket skridskor. Och idag har vi faktiskt med oss ett barn så att vi ska lära oss åka skridskor. Vad heter du? Ivar! Ivar! Har du åkt skridskor någon gång förut? Nej! Nej. Och du är 3 år gammal? Ja. Ja. Och idag ska vi åka skridskor för första gången. Ska det bli roligt? Ja. Härligt. Välkomna. Nu får ni följa med om hur det är att lära sig åka skridskor. Ja. Sådär, nu har vi kommit ut på isen. Nu är det första man ska tänka på att ställa sig upp. Och isen är ju väldigt, väldigt hal. Så att det kan ju såklart vara väldigt svårt för barnen. Men här gäller det att vi inte tar tag i barnens händer, lyfter honom eller henne under armarna, utan barnet ska klara sig att ställa sig upp själv. När det kommer till ålder på ett barn när man kan lära sig åka skridskor, så har jag i min skridskoskola satt en åldersgräns på 5 år. Men det är ju mest för att det är mycket lättare för barnen att koncentrera sig när de är flera tillsammans och att vara i grupp. Men man kan lära 2- eller 3-åringar att åka skridskor också. Så att det går alldeles utmärkt. Så, nu ska vi försöka ställa oss upp. Enklast är att sitta på knä först. Och sen så sätter man ena foten framför andra. Och så sätter man båda händerna på det knät. Och så trycker man ifrån allt vad man kan. Och så kommer man. Nu ska vi se hur man kan göra det med barn här nu. Nu har vi lille Ivar som är 3 år som aldrig någonsin har stått på ett skridskor för. Ivar, kom! Så ska vi titta på hur man ställer sig upp. Nu ska vi försöka ställa oss upp. Så om du, Ivar, tar ditt ena fot framför den andra. Kan du göra så? Perfekt. Och sen så försöker ställa upp, så trycker ifrån allt vad du kan. Och så ställer vi oss upp. Tack för idag. Så tänk på, ha båda händerna på knät och skjut ifrån. Ha inte några händer under barnets armar eller försök att hjälpa barnet på något annat sätt, utan barnet ska klara det här själv. När det kommer till ålder, ja, då kan ni såklart lära er 2-åring eller 3-åring att åka skridskor också. Men det blir enklast om man är något äldre för koncentrationens skull. Lycka till! Försök att titta på de andra klippen som handlar om utrustning och hur man ska lära sig att glida. Tack så mycket!